första två poängen i blod. Ja. Ingen protesterar så skit vid. Eller hur? Va? Nej, nej. Blå. Nej, blå. Lågslag, helt rätt. Fyra. Alla igång. Nej, det är vanlig space bara. Nej, vi måste trycka på. Jaha.
Okej, förlåt, förlåt. Vi ser. Stopp, Kalle! Kalle! Hur var det man gjorde det? Hur var det man gjorde det? Ja. Switch. Vad sa han? Det är de två som ska trycka. Det tar vi sen. Plus två. Det blir 22 och så två extra. Det måste de två göra.